Vi ska ta ett litet exempel på halveringstid och ska räkna lite på det. Så när vi har någonting, ett visst antal atomer, eller kärnor kanske vi vill räkna, spelar inte så stor roll. Efter ett tag så kommer vi ha så många som vi har från början. Sen så kommer de halveras på någonting som kallas för en halveringstid. Och det ser ut så här, som en exponentialfunktion. Och då har vi tid delat på halveringstid. Det skrivs ibland med stora t. Och ibland med stora t där man skriver dit en halv. Det betyder inte att man ska räkna med en halv, utan det är bara för att visa att det är halveringstid. Sen hade det stått t och en halv. Det är halveringstid. Så det här är alltså ett startvärde, en förändringsfaktor, det är en halv. Och sen hur stor del av halveringstiden som har gått. Det här t skulle ju kunna vara mycket större än en halveringstid givetvis. Vi skulle kunna låta det gå många halveringstider och då går ändå att räkna på det här sättet. Det finns ett alternativt sätt att skriva det här på. Så man kan se en del böcker och då ser det istället ut så här. Man vill ha talet e och så någon sönderfallskonstant gånger tiden. I det här fallet man skulle kunna titta på vad är här och här som skiljer. Då kan vi se att den här sönderfallskonstanten, där naturliga logaritmen av 2 delat på halveringstiden. Nu undrar ni säkert var den här 2:an kommer ifrån. Det kommer faktiskt från en halv. Tar jag logaritmen av en halv, då får jag egentligen minus ln 2. Men sen så har vi ett minustecken här också som gör att vi bara får ln 2. Så detta är en sönderfallskonstant, används ibland. Och varför skulle man vilja använda något sånt här konstigt? Den är svår att räkna ut hur lång halveringstid är från den. Anledningen är att man vill titta på någonting som heter aktivitet. Det vill säga hur mycket strålning någonting ger. Eller hur mycket sönderfall per sekund kanske vi snarare ska säga. Så hur många sönderfall per sekund? Den ser precis likadan ut den här formeln. Om ni skriver med en halv eller med e, det spelar inte mig någon som helst roll. Men då finns ett samband mellan de här. Det här är det som kallas derivatan till den här uppe. Alltså förändringen. Sen är den här derivatan alltid negativ. Och man brukar inte sätta a som negativ. Men aktiviteten är då sönderfallskonstanten gånger n. Och det ser vi när vi deriverar den här, så hoppar minus lambda ner här framför. Så det är en sak man kan titta på. Men för att återknyta, det här är den vi kommer använda oss av. Vi kommer inte titta på någon annan bit. Och det här är den vi använder oss av. Så ser ni någon med någon sönderfallskonstant, då vet ni att okej, det är ett annat skrivsätt. Man kan skriva det på det sättet också. Men vi kommer mest räkna med den här, eller vi kommer bara räkna med den här egentligen. Så vad ska vi använda för enhet på tiden? Ni behöver faktiskt inte räkna om allting till sekunder. Utan bara se till att tiden här uppe och tiden här nere är samma enhet. Så kommer det gå alldeles lysande. Vi ska göra ett litet exempel. Och vi kan till exempel räkna ut hur mycket som finns kvar på kol-14. Kol-14 har en halveringstid på ungefär 5700 år. Och hittar man då ett föremål som är 10 000 år gammalt, hur mycket innehåller det då? Ja, då borde vi få något sånt här. En halv upphöjt till 10 000 delat på 5700. Och glöm inte slå det här inom parentes. 10 000 delat på 5700, annars får ni fel på räknaren. Kan jag garantera er. Det här N0, det är ju bara hur mycket vi hade från början. Så det är ingenting vi sätter en speciell siffra på. Utan när jag räknar med det här så kommer jag få fram något svar med N0 också. Och i det här fallet blir det gången 0,2
2,96 ungefär. Så 29,6% av det vi hade från början finns fortfarande kvar efter 10 000 år. Av den här kol-14-isotopen. Och skulle man vilja räkna på andra hållet. När har vi 10% kvar till exempel? Då får vi ju räkna åt andra hållet. Vi kan ju börja med att vi har en noll delat på 10 till exempel. Det är ett sätt att skriva tiondel. Kanske ett bättre sätt, om vi ska göra det mer generellt. Gånger 0,1, det är också 10%. Det vi hade från början var en noll. Vi har en halv. Och vi har den upphöjd till någon tid som vi inte vet. Delat på 5700. Och när vi löser den här så ser vi att okej, det försvinner en del, en noll. Vi behöver inte veta hur mycket som var från början. Nästa steg, hur får vi ner någonting som är här uppe som exponent? Jo, logaritmer. Och vilken logaritm jag använder, det spelar ingen som helst roll. Men jag tar ln, för jag tycker det bäst om den. Vill ni ta lg så är det helt okej. Vanlig log. Här tänkte jag väl ta logaritmlagarna rakt på. Det som står som exponent vet vi att vi kan flytta framför. Så får vi bara ln av den här halva. Och t kan vi då lösa ut. Dels genom att ta gånger 5700. Och sen så delar vi med den här biten ln en halv. Vi ser vad vi får för någon tal på det här. Och då får jag 18,935 år ungefär. Så efter nästan 19 000 år, då har vi bara 10% kvar av den här biten. Och det är inte så att det försvinner, utan det kommer omvandlas till ett annat ämne. Det vet vi ju, när vi låter det här sönderfalla så kommer det bilda kväve 14. Och ja, kvävet är väl kanske en gas så att den sticker iväg. Men det är inte så att det puff bara försvinner, utan det delas ju faktiskt till ett annat ämne. Det är viktigt att tänka på. Det skulle kunna vara så att det delas till ett fast ämne. Och då kommer det ju fortfarande väga på ett ungefär lika mycket. Det är ju några enstaka kanske elektroner eller alfapartiklar som smiter iväg, men inte mycket mer än så. Så detta var det jag tänkte ta upp om halveringstid. Ni ska kunna räkna åt båda hållen givetvis, men detta är inte svårare än att räkna logaritmer på matten. Så halveringstid.